Ja, här i Sofiagården nu, veckan innan första advent, så har vi för tredje året adventspyssel. Vi har öppet hus i 3 timmar där man kan göra olika pyssel inför advent och jul. Man kan göra en krans, man kan göra ett ullhjärta, man kan göra en julkrubba av små askar, man kan göra en julgranskaramell, man kan dekorera en tändsticksask. Men det är fullt ös här, som ni kanske ser. Man kan fika och umgås, och liten som stor, den som är pysselvan och den som inte är pysselvan är så välkommen. Ilse och jag är här idag och gör en adventskrans i vår ytterdörr. Vår kompis Sara berättade om det här eventet i kyrkan idag, i Sofiakyrkan. Så ja, tyckte vi var väldigt trevligt. Ja, men jag sjöng i kören här, i ungdomskören, och ja, innan Ilse kom så sjöng jag även i, Sara, vad hette den kören som du sjunger i nu? Kyrkokören. Precis. Så ja, jag har varit här en del faktiskt. Och den krans du binder nu, var ska den hamna någonstans? Den ska nog hamna på vår ytterdörr eller på balkongen. Ja.